Välkommen hit, där det äntligen är dags för oss att lämna vår trygga vinterplats i Kullavik. Vi har en nyrenoverad motor som inte är inkörd än och en rigg som inte riktigt står som den ska. Men också ett väldigt glatt humör och siktet inställt på målet, att så småningom kunna segla jorden runt. Men i det här avsnittet börjar vi med att försöka ta oss till Öckerö. Häng med! Så, förberedelserna är igång för fullt här för att kunna ta oss till Öckerö och faktiskt lämna Kullavik. Det har varit väldigt många månader, kalla, hårda månader här i Kullavik. Så att det känns superspännande att snart faktiskt kunna sticka iväg med Lyra. I det här avsnittet kastar vi alltså äntligen loss från Kullavik där vi har legat med Lyra hela vintern och totalrenoverat henne. Innan vi kan börja segla söderut på allvar med Grekland i sikte inför den kommande vintern kommer vi att styra mot Öckerö för att ta upp Lyra på land. I det här avsnittet kommer vi också bjuda lite på oss själva genom att berätta lite om vår bakgrund. Men först har vi, precis som vanligt, lite att förbereda. Dagen här, då vi ska lämna Kullavik för första gången och bege oss mot Öckerö för vårat lyft imorgon. Det känns spännande, väldigt nervöst. Vi har ju legat väldigt bra här under en ganska omfattande renovering så att det är första gången hon får ge sig ut till havs sedan dess. Så det ska bli spännande att se hur allting ter sig. Vi är lite nervösa också. Vi har märkt att förmodligen så är vår propelleraxel skev eller så är det någonting fel på propellern för att när vi kör motorn så vispar det runt rätt så bra där nere. Det är bara att hålla tummarna att det håller hela vägen till Öckerö för det där ser inte så bra ut. Så det är ju någonting vi måste lösa på land sen. Men det är väldigt fint väder. Blåser inte jättemycket och det blåser från rätt håll. Så att det känns ju jättebra. Vi fick upp båda våra försegel igår. Så att skulle det strula någonting så kan vi ändå få upp lite stöd i seglerna. Men dessutom så är ju riggen inte 100% satt. Så vi vågar inte riktigt segla fullt ut. Så att äventyr. Men nu kör vi! Med på premiärturen är också vår kära vän Anton. Han kollade till axel och motor en sista gång så vi kunde känna oss så trygga vi bara kunde innan vi kastade loss. Både jag och Leo har seglat sedan barnsben och är uppvuxna på båt. Leo är uppvuxen i Stockholm och på Gotland och visade tidigt intresse för segling och underhåll av båtar. Leo pluggade marinteknik och flyttade sedan till Grekland där han jobbade som skeppare och tekniker på charterbåtar.
Jag är uppvuxen i Katrineholm och vi hade vår båt i Oxelösund. När jag var i tidiga tonåren seglade jag och min familj genom Europas kanaler på våran 33-fotare ner till Medelhavet. Jag flyttade sen till Grekland för att jobba som värdinna på charterbåtar. Och gissa vem som väntade där. Sen dess har vi båda jobbat både med seglingsevent och även på större segelbåtar. Leo fortsatte karriären och jobbade som maskinist och tekniker på superyachts så sent som förra året. Innan vi bestämde oss för att göra slag i vår dröm sedan 15 år tillbaka. Att få segla jorden runt tillsammans. Jag tycker om katter, muminmuggar och att bada. Jag gillar inte bananer, sniglar och att vänta. Leo tycker om Cecilia, lasagne och dykning. Men Leo tycker inte om ägg, matrester och ineffektivitet. Så där har ni det. Det var en kort bakgrundshistoria om oss. Jag hoppas att ni gillade det, men nu återgår vi till nutid. Det känns faktiskt helt sinnessjukt att vi är ute och åker med Lyra nu. Vi har haft det så bra i Kullavik under vintern, men vilken jäkla känsla att få komma ut till havs. Det är ju här vi hör hemma. Jag vill också passa på att rikta ett stort tack till ett helt gäng personer. Först och främst vill vi tacka våran absolut bästa kompis Anton. Utan dig hade det här projektet med Lyra aldrig gått i hamn, bokstavligt talat. Sen vill vi också tacka Kullaviks hamn med hamnkaptenen Fredrik i spetsen och Johanna självklart, som har varit så stöttande och hjälpsamma under hela vintern här och försökt hjälpa oss så gott det har kunnat när vi egentligen hade behövt lämna hamnen mycket tidigare. Alla volontärer i hamnen som har engagerat sig och varit stöttande och hjälpsamma och helt underbara. Last but not least, I want to thank me. I want to thank me for believing in me. I want to thank me for doing all this hard work. I want to thank me for having no days off. I want to thank me for never quitting. Jag ska se, vart var jag? Jo. Ja, det var nog då. Tack snälla alla. Vi kommer sakna er i Kullavik, men nu är det dags för nya äventyr.
hörni, då är vi framme på Öckerö. Vilken fantastiskt fin tripp vi fick igår. Nästan ingen dramatik. Lite drama, men det får man räkna med. Ja, så idag då är tanken att vi faktiskt ska upp på land. Det känns väldigt spännande och bra att få komma vidare lite med utsidan av båten också. Så att vi har lite att förbereda här innan det är dags. Men vi ses snart då vi tar upp båten. Ska vi hoppa i land? Fan vad fin var under till. Ja, det är exakt. Ja. Jag lyfter den i den här någon gång. Är den så pass skev? Nej, några millimeter. Så, då var vi uppe på land. Sånt där gör mig nervös. Det är så sällan man gör det, så man vill verkligen inte att någonting ska gå fel och försöka ha kontroll. Men det gick superbra, de var så duktiga och lugna och behagliga, så det gick hur bra som helst. Som ni hörde så kunde vi redan med blotta ögat se att vår propelleraxel är skev. Så att där får vi börja och sätta igång. Men hur det går, det får vi nog ta nästa gång. Vi ses då! Hej då!